Basken är inte bara en duktig jordbrukare, fiskare, herde. Han har också byggt upp sin provins till Spaniens främsta industriområde. Redan Plinius omtalade år 63 före Kristus att landet var rikt på gruvor. Förutom kol, koppar och bly innehåller gruvorna mest järn, och järnet symboliserar pengar för basken. Och hans viktigaste redskap har i alla tider varit yxan.